I lite högre klasser så blir det ofta att man får kanske väldigt skarpt böjd spår innan man hoppar in i vattnet. I vattnet måste man kunna vända och hitta en ny riktning, vilket är försvårar då, va? Och då måste hästarna vara lite vana och vara med på noterna så, va?